Hej! Jag är i Norge, i Fredrikstad, i Gamlebyen, vilket är som deras gamla stad. Det är så vackert här. Massor av gamla byggnader med små butiker och konstbodar och så vidare. Jag har tittat efter saker att shoppa här som souvenirer från den här resan. Men jag har inte hittat något lämpligt än. Wow! Oj! Vilken vacker himmel. Den ser helt magisk ut. Jag filmar lite här och visar er runt. Följ med! Wow! Långt där borta är det några människor som åker långskidor här. Så mysigt! Jag blir förvånad att någon åker långskidor så centralt. Men det är ju ett tjockt lager av snö här, så varför inte? Klockan är nu ungefär 3 och det verkar som att de flesta butikerna i det här området stänger klockan 4. Idag är det den 28 eller 29 december, så vi är i mellandagarna nu. Därför är det ganska lugnt här. Men det stod att de hade haft en julmarknad här varje lördag och söndag i december. Här har vi ett konditori, Gamlebyen konditori. Jag vill gå in och kolla om de har kaffe. Jag är på jakt efter gott kaffe. Hoppas man får ta med sig hund in hit. De hade kaffe och en kaka som ser väldigt god ut. Det påminner om en Napoleonbakelse, men den är helt vit. Kaffelatten på havremjölk var underbart god. Nu ska jag smaka bakelsen. Jättegott! Nu har vi varit i kaféet. Deras kaffe var underbart gott och jag känner mig uppvärmd från inombords. Jag tänkte visa en sak som jag köpte här i Gamla stan. Oj, Grace drar.
Den här fingerborgen, det står Fredrikstad på den. Det blir perfekt till när jag stickar, för jag har börjat få sår på mitt ena pekfinger av att hela tiden pressa lite grann på stickorna. Jag stickar mycket. Okej.